i ett projekt som ingår under Uppsala universitet, Dálkke, så undersöker vi vindkraftens energiåtgång egentligen. Vindkraft framställs ju som ett grönt alternativ, men det är ju frågan om hur mycket som ingår i produktionen av vindkraft. På vägen hit så såg vi att de hade förbättrat vägen hit, och det är ju en sak som behövs för att kunna transportera de här stora, tunga delarna till vindkraftverk. Och för varje vindkraftverk så åtgår det minst 300 kubikmeter betong till fundament. Och det är vad man ser i botten av den här plattan. Och den sträcker sig 1,5-2 meter ner. Och för att kunna gjuta det så behövs det ju bilar med betong som tar sig hit. För att kunna uppföra vindkraftverken så behöver man ju också vägar fram, och man behöver göra stora kranplaner. Och det här är ju runt omkring här, så är det ett antal kvadratmeter, och det måste man också få fram material för att ha tillräcklig bärighet när man sen kommer med de här stora bilarna. Och det här är ju ofta en bergtäckt lokalt som behövs. Och för att konstruera de här sakerna runt omkring så går ju också en hel del energi. De här fundamenten är ju också någonting som man måste fundera på hur man gör när man sen den dagen ska demontera. Ska man lämna, och det är ofta så man har räknat, att man lämnar de här 300 kubikmeterna kvar på plats. Och då är det inte fråga om att återställa riktigt. Det är ganska mycket, som ni ser de här vindkraftverken, så är det ju stålkonstruktioner och glasfiberarmerade blad som också måste demonteras och tas om hand på något sätt. Och det är också borttransport av det och nedmontering och dela upp det i mindre fragment som man kan sen möjligen återanvända i fråga om stål. Men de här rotobladen är oftast inte återanvändningsbara eller går inte att återanvända. Och det är massor med olika moment som oftast inte ingår. Och i de här LCA-analyser eller analyser av hur mycket energi som går åt, så är det oftast inte en fullständig analys, och det är oftast vindkraftföretagen som själva står för beräkningarna. Och de moment som är till exempel avverkning av skog, byggande av vägar, lägga kabel lokalt och sen fram till en anslutningspunkt och sen också nedmontering, är bristfälligt inkluderade. Och dessutom gruvverksamheten som krävs för att detta ska kunna genomföras är inte heller fullständigt beskriven. Dessutom sker det här på mark som egentligen är urfolksterritorium, det vill säga samiskt land. I LCA-analyser finns inte renskötseln nämnd överhuvudtaget. Och inte heller i de här energianalyserna. Här står vi nu, vi är just söder om Livasudden. Vattenfall vill bygga vindkraft här, i hela de här bergen där ni ser. De här vyerna kommer bli ett industrilandskap framöver om det blir mot våran vilja. Det är ju redan hårt ansatt de här markerna av skogsbruket, där Sveaskog, staten, är största ägare. Det är avverkat nästan all gammal urskog som finns. Det finns några få reservat, och de kommer ligga i och just bredvid vindkraftparken här som planeras. Jag räknade lite snabbt, det var 7 reservat som ligger i eller i anslutning till vindkraftparken. Den här marken ägs av Sveaskog, som är statens skogsbolag. Vattenfall är också statens, så det är ju svenska staten som jobbar emot den svenska urbefolkningen med sina, alltså med skogsbruket och med, i detta fall, vindkraft. 99% är väl statlig mark som ägs av Sveaskog, som hela vindkraftprojektet kommer byggas på.
Det innebär ju ännu mer avverkningar. Det blir ännu större ytor som blir skär. Alla uppställningsplatser, alla väglinjer, allting blir avverkat. Grustag, elledningar till och mellan och från vindparkerna. Där huggs ju all skog bort för att det blir ju en helt annan markanvändning. Det är ju inte skogsmark någon mer, utan det blir ju industrimark i princip. Eftersom att en väg kommer ju inte växa några renbete på hundratals år. På en cementplatta kommer det inte växa renbete på hundratals år. En kraftledning är väl det skonsammaste. Där kan det växa grönt underifrån i alla fall, men hänglaven är ju borta. Så för vinterbete är det katastrofalt. Även för sommarbete. Sen blir ju vägarna en ingång in i naturen som vi inte vill ha. Vi vill ju egentligen inte ha vägar in i naturen. Vi vill ju ha vildmark som är så oåtkomlig som möjligt. Där renarna har det absolut bäst vart det är. Så svårt tillgängligt och ovälkommet som möjligt. Stora naturreservat och sånt, det är ju det bästa för renskötseln. Vart det inte finns vägar, ingenting. Alltså det är sån mark man önskar som renskötare att ha. Och ju tätare man vägarna, ju sämre blir det för renskötseln. Det kommer mer folk in på området. Det kommer mer aktiviteter. Folk ser mer grejer då. Då kanske de ser att ja, men det där berget kanske är en gruva eller kanske bra grus där. Ja, men då gör vi en grustäkt och tittar om det är bra där. Om du inte har någonting in i ett område, ingen väg och ingenting, så är det inte många som går och knallar och tittar vad som är där. Men du har mycket mer intrång om du har vägar. Och så för renskötselns del vill du ha så mycket vildmark som möjligt för att ha det så bra som möjligt. Och så mycket gammal skog som möjligt. Från en vindkraftpark blir det stora jätteledningar. Det som blir problem för renskötseln med stora ledningar och öppna gator, det är att det blir skoterleder efter dem. Och skotertrafiken leds, alltså det är ju lätt att köra där, lätt att hitta. Om du är ovan på ett område, ja men den här kraftledningen går mellan punkt A och B, då hittar vi, då kör vi den. Då blir det skoterleder som renarna då sprider sig under vintern, så följer de, går vart det är lättast att gå. Och när de går, då följer de där kraftledningarna och hamnar till en annan sameby, kanske till ett helt annat bete. Som kanske inte är lämpligt som du inte vill ha dem på. Men du finns ingen möjlighet att kunna hålla ihop jorden samlad. Om du har massa skoterleder som går igenom vart renjorden är. Här blir en vindkraftpark i ett område, så hamnar du på, helst under uppbyggnadsfasen, så hamnar du på en jäkla. Alltså du hamnar ju till att utfodra hela renjorden kanske under flera års tid. Och för det första förstör du renjorden med att mata långsiktigt. Den blir bortskämd och lär sig inte gräva och beta på samma sätt. Men sen så får du ju överbetning på vissa ställen. Du får, alltså det blir massor med transporter med renfoder. Du måste ha infrastruktur för att bygga anläggningar för att kunna fodra. Du måste, alltså det innebär ju en massa mer jobb för oss, en massa mer kostnader, mer klimatpåverkan för att kunna, alltså för oss, för att kunna hålla ihop renjorden. Nu står vi vid stranden av Polkemsjön. Jag är uppväxt vid den här sjön. Runt om hela byn kommer ju då vindkraftsparken bli. Alla utsikter härifrån åt alla håll blir en vindkraftspark. Den är mitt i. Det blir omgivet av ett industrilandskap. Och det är väldigt få invånare i byn, så att därför är protesterna minimala, eftersom att det är utfolkade byar. Så tyvärr så, de har lämnat in skrivelse mot Vattenfall från byn, men det hjälper inte så mycket när det är så få underskrifter, eftersom att det är så få bofasta. Det gäller väl Skogssameby såret runt marker, och närmaste hagen, renhagen, är ett par kilometer bort åt ena hållet och ett par kilometer bort åt andra hållet. Så det som runt byn är ju, det är ett riktigt trivselland för renar. När vi flyttar med renarna och kommer efter vissa stråk, så är ju till exempel fångstgropar, gamla historiska offerplatser och andra historiska kåtaplatser och alla olika grejer. Vi kommer i samma stråk och man ser ju ofta gamla lämningar från fångstgropar eller liknande, eftersom att renarna alltid färdas samma stråk. När bygger man en industriområde, så måste ju renarna passera på ett annat sätt. Och en vindkraftspark är enligt mina ögon ett industriområde. Så man kommer inte träffa de där markerna som man alltid har vandrat efter.
som renen har sina stigar upptrampade efter. Det blir nya marker som blir som varken vi eller rena känner till. När man ska passera en älv till exempel, det är ju tusenårig kunskap som ligger bak i vart vi passerar en älv, för att det är prövat på många ställen. Alltså det har ju gått i arv generation efter generation hur man ska färdas efter markerna. Det lär man sig som liten pojke vid äldsten, eller flicka. Man lär sig vid äldsten av de gamla och hör att där brukar man fara och där är det lättast att komma över den bäcken eller älven eller den myren eller liknande. Jakten blir sämre säkert. Och det är en stor binäring till renäringen. Just här runt byn så är det byamarker. Och de jagar ju byafolket här. Och de är ju många är medlemmar i samebyn också. Så att det är ju, just här så är det ganska mycket samisk jakt. Det man inte tänker på med vindkraft, som aldrig diskuteras i samråd och liknande, det är ju vägar och infrastrukturen runt omkring. När man kör inte grus från ett annat land eller från någon, det är från närområdet. Vindkraftsparker innebär ju att det ser ut så här som i bakgrunden här. Det går mycket grus åt till alla vägar. Vart vindsnurran ska stå ska det vara en platta, men före ska det vara grus och sand. Och det som har varit skogsmark, mycket blir ju sånt här. Bergtäkter kommer vi få en massa om det blir vindkraftspark, men det samråds ju aldrig samtidigt som. De tar ju bara en liten del av kakan när de samråder om någonting. De samråder ju inte om hela alltihop, utan de ska sätta upp en vindkraftspark. Men, och göra vägar, säger de. Men sen kommer det nya samråd om grustäkter och sånt. Och då, eftersom att det inte hålls ihop så det blir en stor sammanhängande grej, så delar man upp det i små grejer. Så blir det mycket svårare för oss att protestera mot det. För då blir varje inverkan mindre. Men vi ser ju en helhet i det hela. Och det gör ju att för oss så ser det större ut än för exploatören. För han ska bara sätta upp vindsnurror. Så är det med alla exploatörer, vad det än är om. Och det här är ju bara skogsbrukets bilvägar som vi ser bakom oss. Det är för skogsbruken när de vill avverka. Då blir det grustäkter. För då ska man väga lite om de ska avverka. Så det är baksidan på allting blir ju att där var ju betesmark för några år sedan och nu är det ett sprängt berg. Och det är ju inte några sådana här små grejer som blir om det ska vara en vindkraftspark, utan det blir ju säkert tiofalt gånger större bara just i det här området för att få till vägarna. Eftersom att vindkraftsparken ligger alldeles i det här området så är det stor risk att de utvidgar den här och gör den ännu större. Och Granlandes naturreservat ligger ju alldeles här bak i vart vi är nu. Sen är det ju andra frågor kring avvisningen som är då ganska omfattande eftersom det här är uppe i ett klimat där det bildas mycket is. Och den isbildningen det gör att det är farligt att vistas i närheten och det kan även skada personer eller renar som är i närheten. Och sen är det också svårt att värdera, tänker jag, om det är så att man måste avvisa med helikopter för att inte avvisningen fungerar när man har lagt värmesystem, så är det också en kostnad. Allt kostar ju fossil energi. När man pratar om vindkraft och kärnkraft så brukar de ofta ställas mot varann. Och jag skulle säga att om man är mot vindkraft så betyder inte det i mitt fall att jag är för kärnkraft. För kärnkraften är ännu värre när man går in och tittar på detaljerna. Särskilt om man inkluderar gruvverksamheten
och utvinningen av uran före och inkludera slutförvar och demontering av kärnkraftverk. Så att jag skulle säga att energianalyser och LCA-analyser, liksom man väljer vad man tittar på, man avgränsar det. Och då tar man ofta bort en hel del som är tidigt i processen och det som är liksom efterbehandling. Drift och underhåll är väldigt begränsat, det som ingår. Det intressanta är ofta att när jag då pratar om att vindkraften inte har alla delar inkluderat, så blir det ofta så att jag måste svara på vad ska man göra istället. Det är intressant. Jag tycker att jag kan inte lösa hela energiproblemet, men jag kan påpeka de brister som finns. Jag kan också se att som det är nuläget så investerar man väldigt mycket i sånt som faktiskt i slutändan även kräver fossil energi. Men det finns andra typer av energiutvinning eller energiforskning som inte får särskilt mycket stöd. Vindkraften är inte fossilfri. Solkraften är inte fossilfri. Kärnkraften är inte fossilfri. När man projekterar vindkraftverk, då har man ju en ganska optimistisk syn på hur mycket el som produceras. I själva verket så visar det sig att de är produktiva kanske 20-25% av tiden. Det vore väldigt intressant att titta på de här projekteringssiffrorna när man projekterar hur mycket energi som man kan få ut av det, och det är intressant att göra det i en specifikt utvärdera en del av de här nyligen konstruerade vindkraftparkerna här uppe i norr. Vindkraftverken placerar man här uppe därför att här bor ingen. Så då väljer man ju det här. Men här får man ju då, det är ju en massa verksamhet som pågår. Det är renskötsel och det är folk som bor här. Det är turism och det är allt möjligt som pågår. Vindkraften framställs ofta som en grön energikälla. Och det tror jag att den bara kan vara om man inte tar med den fulla energiåtgången i alla led, hela vägen. Från gruvan till produktionen och även efterbehandling. Och även vad det gäller gruvan efterbehandling. Och det är många delar i gruvan som inte heller ingår i de beräkningar som finns idag.